Hei, velkommen til en Roblox-video. I dag, som jeg ser, kan jeg please donate efter... Ja, ganske lenge. Og i dag, det er ikke så mange stens her, men... De som ikke finnes, de får skjøle seg selv hverfor. I dag skal jeg donere 100 Robux til varenda sten i serveren. Så det er ikke så jättemånga, men ja, vi kjører i alle fall. Så får vi börja med den här sängen så vet vi var jag är någonstans jag slutar. Jag förstår att jag kommer väldigt förvånad med honom. 100 Robux. Och fråga inte varför jag är så rik, varför jag har 11 000 Robux. Men ja, jag bara får typ 100 Robux. Så då kör vi här. Killen skriver inte Lucky för jag kommer inte ner till alla. Jag har bara 22 Robux så... Nej, vi... Det är den högsta som har, så vi donerar väl 22 Robux den här. De som har så lite kan donera högsta. Så jag ska alla så... Om du bara väntar lite så kommer du också få. Så, det är den här personen. Så, och sen här... Ja, 30 är det högsta, då tar vi det då. Så. Men kan jag se, kan få se vad jag gör också. 100. Det är en monkey. Då ska jag skriva här. Så. 100. Skulle gå ner 1000, men det skulle också funka. Men det kanske jag gör en annan gång. Då är 1000 Robux till en person. Fast då måste jag mycket mer än 11 000. Och 80 är högsta, då tar vi det då. 250 är lite för mycket. Så, tyvärr. Ja, köper Fanta, nice. Fanta är ju nice. Så, 50 är högsta, då tar vi det då. Så. Alla kommer vi att komma för Robux. Och så har man sten. Så. Jag ska bara... Antonering. Vad... 100 to everyone, but if you don't have 100, you get the it less. Ja, här är det. Okej. Så där, så då den här. Jag kommer bara göra en sura för jag känner inte för att göra. Men... Kanske i framtiden är jag igen på att bli sura. Nej, 60. Det är 500. Så. Är du klar där? Har du 100? Ska bara... Jag kan nakta på det. Jag försöker göra en tum... Jag vill göra tumdagl här också. 100. Så. Så, 100, så. Så, akta på dig. Akta på dig. Tack så mycket. 100. Oj, jag är så god. Tack så mycket. Det var snabbt. Så, 100. Ja. Så. Akta på dig. Fotar den några till. Där. Jo, det ska jag, bro. Tack. Jag är bara snäll. Jag känner bara, varför inte? Jag har ju ändå ganska mycket Robux att göra av med, så... Har jag den här? Okej, då. Köper jag för 50, då. Jag har den för 100. Så. 100. 1000 är så kind. No problem, guys. Här... 80 tar inte 1000. Jag ser på att jag pratar med den bra till. Ja, det ska du. Så. Så där.
Hope your brother has a great birthday. So, Tundra. Nej, vad är den? Så vi 69 då. Så. 100. Så. Nästan klart. Det är många som vi vill friendkasta mig för jag är snäll. So kind. I like to help. 100. 55 då. 100 finns inte, så. Vi vill ta med 2000 Robux. 2400 tror jag. Ja, det är bara två till. 100. The last one. Oj, nej. 100. Det var great. Nej. Ja, great. Okej. Hur går vi, man? Have a great day. Okej, då i alla fall den videon för att gärna like, kommentera och dela. Ses i nästa video. Hejdå!